Ja, og velkommen til fotballsist i Gondadalen mellom HP og B36. Ja, god dag og velkommen til F-daladist i Gondadalen mellom HP og B36. Og vi tar li oppstillingene på denne veien til HP som heimelig, så tar vi nå. I malen Teitur Matras Gjesso. Utleggere Daniel Paule Lervik, Jokvan Roe Davidsen, Sebastian Pinkel, Johan Trost Davidsen, som i Liseberg, Martin Bergvold, Levi Hansen, Trontor Jensen, Barstal Vardum, Roger Afløton Jespersen og Are Nor Jonsson. Av bankene Mathias Lamhauge, Malverje, Hans Jakob Anfinsson, Heri Hjalt Mår, Hjalte Karasson Djurus, Adrian Justinesen, Ari Mor Olsen og Paul Thomas Dam. Det 60. liet til manna så leis i det. Tore Thomsen i malen. Utlegger Andreas H. Eriksen, Ottmar Ferø, som i Liseberg, Eli Falkvart Nilsen, Gytle Samuelsen, Patrick Johannesen, Roaldur Jakobsen, Gestor Boasson Dam, Bjarne Pedersen, Benjamin Heinesen og Christian Restorff Morsen. Av bankene Roe M. Hense, Malverje. Sedan det Ragnar Samuelsen, Lukas Sislovic, Erlendur Magnusson, Jokvan Schjell Molse og Magnus Holm Jakobsen. Og det två li her som accentuert. Det gode leikere som tar utenfor av skialistan, og så hobby det til dømes Ellie, dansk Alabaren som vi råpter Ellie, som skattor, og eisne hin utlendingar som der finnes stank over han runter, som heller ikke klarere enn han, så ikke skattor, men han hever ikke finnes på pur i ordan, så det en løte Arnok for, så ikke han. B6 her har en sin stora profil, Lukas Sislovic, utanfor Viskia, og her tror jeg at Philip Lund Eisne, som har vært rettelig god til første omførende, Eisne utanfor Viskia. Så det spennende å se hvordan hesten distronen fyrir utartrasje, og langt nå kan man se nå her til distronen mellom B6 og NSUI sista omfær, og ta var det kanskje ikke så øyla noe askoarer, og det det betydelig nok mer askoarer som her i Gondadal i det. Og langt her der B6 fjærparnar finnes kvart konfetti, kan man sikkert kalla det, tveit ut av Vøtlen, hatt han munnen nok ballstrønsjen å få ut av Vøtlen, så det ikke gløy her ute i Søyne, det her nok så nok kommet langt nå. Distronen setter i gang, at man fører en ikke en langere sending frem etter, men her et hopp i høtta, ut av Vøtlen til innkast. Ja, Roaldur vant jo ut så nok ved av Batchenon. Gesti Boasson Dam. Det så vinner på natter. Armo Jonsson renner litt til Trusta, men Andreas Eriksen renner foran framåt. Ut av Vøtlen til innkast. Hoppi av fjorda plasset i eftertalene inntil Uere, og 60 nere i kjenta plasset. Ikke finnes helt det gode begynnelsen, men da man hekker etter hverandre der har spilt mot det. Der finnes ikke trutje Jan så stod omgang tappte han dist, og der spilte motor 1 og 2 og 3 fra i fjør. Så det ikke så gale. Det alt kommer stitches. Nå da hopper som renner ut i venstre trøye. Ferdig til backlinjen, slipper forbi bakken her, får det lagt innlegg, nei, det er blokkeret. Så da, Eriksen kommer med Midtland, dreier bolten frem etter, så får han hoppe her om Kattel, helt til 20 bein her, finner ikke øyelig helt, men spiller Karvoyere. Patrick Johansen og bolten ut i høyre søye. Snærer seg forbi den ene leggeren. Og jeg faktisk ser at her en annen legger i Chop 60 som ikke vi i det. Det Høgne Esterøy som platt å være ute i Abatchen i høyre. Han heller ikke tøkker Chop 60 i det. Så det ikke skjert li som går så tja. Og her nok på spill. Første kamper mot grannen, og det viktig at ikke tappa en sånn dist. Jo, en liten stekker og håper leggeren som datt i han, som sier, han tar så lukket ikke på han.
Han kom till bättre upp på fötterna efter och så klart att sätta igång och till på 6 som hej inka så tryck där för bläckan inför hopp här nu. Den gör det snä ut av ett till målspark. Det ska tajt och tagga sig. Stått till Jan Trost. En långa sändning fram efter att han Ari men ja, för så vunnit han. Tar få han efter men inte ordentligt termal då någon att matcha med Mittland. Fram till Patrick hade det nog frispark till HP. Det var det vara. En rosa screening. Jan Trost. Liseberg. Spelat till Barstal. Jag kan ro släpper posten nice ner. Och sätter fram att det är näka optimistiskt. Näka optimistiskt till att jag kan ro kan få Fettrias ner. Eli Falkvar Nilsen stod till Christian Röstad Morsen. Vi har lagt som tröst. Ottmar Joppranon. Chester. Skilla gott att till Ottmar. Så det är inte Christian Eriksen som fick fly för när vi hindes och det är Andreas Eriksen. Och sen fram till Patrick med här i kontrolla. Daniel Paul Lervik alltid är här och just han och David Lund. Finns nämnt att på 60 det här var finns ju trust i kapingen till vidare och till alltså mot Witchinge utevattlet och hemma mot K och hemma mot NSOI. Och till 1-1 och 2-2. HP vann den första deston mot Voamannen mot Sjöväster 2-0. Så hade det spelat två utbanade större mot Skala, hända 0-0 och ute mot OIF Eisen 0-0. Där vill jag gärna komma på måltalen i U27. Tar vi det ödel för en känna vägen till målet. Där knusti och Adjan mål och Jangnon i ena dyste i Stepakapinsne. Men kan man ju vara motstånd sinterläckren. Man kan vänta sig av en uppsäktlig idé. Martin Bergvold vinner få bollen som tramatur. Det blir tröster, 600 platser högt upp. Martin igen långa sändning. 600 kommer till hon. Roald Reisne är Atlöve. Men så är Arimor. Det kan jag tror jag. Så det fyra mot på frammarschen. Och man släpper Jöngnon med Ottmar i fyrre och tacklar harskt och kontant. En ordansbrest han fick här. Och inte slänger fast någon. Han hamrar till och fyller tacklingen i Jöngnon och backen av kroppen och hoppar här någon. Nu får jag där så hade konfetti. Tinchi ut över till någon. Så där ska vara glöjans här. Gröna spelat i 6 minuter och stod en 0-0. Ja. Inkast till HP. Det är klart nu att det är klarare. Så får det helt ut till honom för att jag lär sig. Det tar räcker för väst och släpper där skott. Där släpper det backlinjen över dem. Men så igen är Boltron. Nej, han försvinner nu den. Där har bollen än och så ska det ganska skora. Nej! Och så knallar det till. Men man bräcker för jävla vi och helt natter. Ja. Och han hade det trust från HP fick ta sports en skottmål på 7-2. Men Tor Thomsen som kom med mål i åter. Han var det väl för det. Och det var så mycket knappt och hände så kort att först i Atlöv fick han boxarna på loft men är i Atlöv så loftet han säkert. Martin fram till Rocker. Jag rennar fint här i Jöngnon. Gerant Nelvi Roald Jakobsen men där fann han sig i. Och så är han i röjnar. Han kör en långare sändning fram till
fram etter högra vantje, men her får bollen ut av vetteln til inkast til HP. Forstått av å gjøre. 6 har kommet mittland. Ottmar, vi til Jest. Til Ottmar etter. Andreas Eriksson renner kjøpallen om til Patrick, men Bartal vart om fyrir vi hatt den her. Så det Trontor. Det Trontor man mine, men her er Eli Falkvar Nilsen, så renner jeg få han ut mot Rørgård, men her var en liten misskilning gøy. Kittle Samuelsen, han vant igjen stått av Elvering til søgn, på av kroppen, men Eli Elver i Egyptena, og det var en kjørlig klar å få en kott til å inkast til HP. Sekten har nok vunnet han etter mitt av mine. Chippan fram mot höger så ja, här för Kittle och Kotl för spark till B6 vi. Här kommer några meter in om HP hållna fram om Mikrinjon ut i högre. Det ser ut till att Christian restar för Morsen ska ta det här frisparket. Nok folk här fram vi. Her kommer frisparket, det vil ikke sælge vel etna. Stekka vi første rekkene. 6 hevet av bolten hen, få han ut av vannsjom, men en o-nev-sending. Velger han til å hoppe til Midtland. Der er Paul Lervik, og smekker han ut av Midtland. Atle er han av 6 men han smeiser rundt han, så det er på 6 ringkast. Bjartne Petersen, vi innkast nå. Lägga lagt. Så kan det snätta så är det. Och det släpper, men 6 år från Kotla, Patrick Aldie, men alltid att det var inte han ska snacka om. Så en öjlig närdueller. Ari. Nej, Ostraka Ari säger. Pinkel leip i kroppen av Andreas. Frispark till 6 vi. Så en långsändning fram till Benjamin, hej, han var stekkar av vakna väldigt spelare från Jagmar Roa. 6 då finns det lov att ut till Benjamin. Släpper för boy Jagmar Roa häs för när run in lägger men tar blockera. Brösta matchen och det så gipp upp loft på Bergvold. För vinna bollen där Bjarne Pedersen. Men har betäger över fram till Pinkel. Pinkel det är ut i vänster så Jan Ottmar mot sig och för Kotl frispark man där. Det är där snä och så ska domaren lugga till så vi Ottmar så det Arnda Blue helt garvilt där. Det är så kött att Sorner stordestor kunde färra fullkomlig varse hvis det inte var adressera beina vägen. Vi Harlion och Skitton spelet. Inte jag var så öliga skiten men till shotta kan bliva vi se nog var harliga tacklingar vi har löpt där. Det tar hoppas som gör inkast. Nej, frispark. Martin Bergvold. Men så på en skytte. Vi är innan skrua. Ligger centrum Häckre en Tetja Christian i Janne. Hoppe helt och bollen ut Levi Hansen. Är helt ut i borden där för Tronta jobbar sig under hörn tror det. För lagt efter till Jagmar Roa. Langa bort diagonalen. Stäcker att den drar i luften här. Så där Bjarne Pedersen. Fram till Gittla Samuelsen. 3 framåt men vi stäcker över. Då vinner där bollen åter. Och Bergvold han 2-9. För Fätrin om pricka ner ut line annan. Alltså en villagar Ottmar över till Just. Så fram till Benjamin. Han och Christian framför sig. Ja, han för Fätrin nu. Den kan vara center Olev. Jag går då vi går med spelare för Hoppe. Levi. Frispark. Chester Twatchner och koppa i Levi Hansen. Vi afsluiter fra William Sølager. Her består til 1-0 til NSOI. 1-0 til NSOI, sier det. Som Vidjan i Klaksvik. 8. Fredriksberg målskytten til Diamond. Finns ju en öjliga början. En fantastiska början på kappen går.
Men inte han har spelat helt fantastiskt gott nästan allt det folk minnast. Han har lagt upp till ett otal av mål och nu Eisne av måltavlan. Och Brad har spelat i 12 och en halv minut och Tyskland här runda del och Ståla så han är 0-0. Och bygger upp ute i senare vänster så ja, vi stäcker om mina här för att det är en sån här tackling som att fra innan helen. För det som ligger här att det är Rokra Flut och Jespersen som har finns 2 backaloar långt. Men det är runt 4 bollsnatter och så rann 50 för på 29 tacklar vinner bollsnatter men så för bollen ut där till Benjamin Petersen att till Andreas till Ottmar så spelar det sjunga med den här attre ut till Benjamin Atter Hoppe börjar vi som truste av mig och Vettle. Lätt att här spela Sunnamedlen här att vi värne och vi har 6 vi är ganska lite synd Mario Agrutner. Ta i Hoppe är som ränner att flytta bollen framåt. Men en är inte ordentliga. Hambremsan är inte ordentligt släppt än. Det är som sagt nog på spel. Rovalder smart fram till Patrick så där får han vi först berörning inom till Jetla men har Björn kommit med land. Han har smart spel för att han och är så smart ganska. Har på jorden så inkast fram till Rock. Den där prickar vi är 16 med land. Lock var ölen och dueller. 6 av på natten Jetle inte Patrick pratar när prickar vi är inom värna men har Björn för det att till tighter som vill trustor men fisk man kan framåt. 6 det ser ut till det här var Maire Tamarhalt och nog mer spel i alla fall. Vi har hoppe Rönner byter sig spekligen i kampen. Andreas Eriksen till Tor. Tor Thomsen som var avlöster av Roa M. Hense. Sista omfär. Som körde en gåvan för går. Spelte rättligt väl. Nu Tor alltså som är ta mer rodnera i målvärden kom det mål att det för B6-30. Andreas Eriksen. Fram till Jettla. Att det till Eli Falkvart Nilsen. Vi till Just. Hoppas jag nu standa kompakter. Vi vill inte finna platsen i mitten. Mitten alldeles hoppas jag nu. Så en sändning framom till Patrick. Mabla! Han var läser där men öjla välkommen ut av Teitre i Malnon. Tja hoppe. En Rymmarbjergink. Han måtte ut där han var pura fröje Patrick. En god sändning i halvt där från Eli Falkvart Nilsen. Det var möjliga Roalder som sände honom. Det var så en av dem bakom och Patrick blev läser att han för la och boja i bara ett prigingen inom. Vinkeln var ganska så spuskor men han fick skott i men på en paratan så Teite Jason var öliga viktig här öliga gå. Akkurat har ju Patrick gick ner och ska skjuta ta kämran brölande ut i målen och för varsfärre. Så att ett inlägg från 60. Uppe Juan Trontor fram till Pinkel. Vi trustar här. Är inte frispark där vill han ha annars. 60 taggiver fram efter mot det. Och det är Christian men sen det är för jag hoppas han kommer till och får han ut.
Nu för Christian så renner och spelar så smart ut till Eli. Hoppjärn kommer till Toronto fram till Levi. Pinkel för att till Levi åter så hade folk vi inne i bollen visst så Jan. Tar det short lane, tar man vänta så shot. Nej. Roker prickar till Levi men sen det ner on have. Hur kontrollerar någon? Det här har Andreas Eriksen. Målspark till B6 Här var jag kan rolla av sen pura fröjer här och jag så ju visst där finns ju vänster och skift så ju. Men där så jag inte. Och så finns det ju vänster och helt där. 68. Eli. Så välja spelar upp till att vara en av profilen och på 60-linjen. Haltande med lägare. Benjamin Hansen släpper på jag går av men Toronto Jensen i fyren där sparkar han av Vandalai. Ottmar till Eli som är Strandhetsvinnare. Roker över till Martin Bergwald. Han har fått ut i borren. Så färdar fram vid Anna Paul i halvtid där. Eli kommer att jobba och kärmar han ut av Vätteln till Malsparsk. Två bollar över till någon temperatur till. Ja, så här. Skjuter sändningarna där så hoppas att det färra i modalopp till Amerika men nu lägen är share. Nej, lägen är share ännu ett över och på 60 vi haft hans största möjligheten dystnon och han har spelat i 9 minuter och efter han 1-0. Chester fram till Benjamin, åter till Ottmar. Så då är den där 20 i högersöje. Andreas Eriksen för Mina. Fram till Patrick, stått till Atlant till Gytla men Habjörn kom till honom. Bergwald springer fram efter till Levi. Och så backar sen där. Åter till Martin Bergwald. Vartan Vardom. Till Rok. Där Paule. Truster. 16 färra lycka upp och tar i en av dem. Långa boll fram till Pinkel. Han har Folkmoser. Andreas Eriksen. Pinkel är ute och vånbollsmattor. Så jag hoppas jag får en trefferra från det som ett för ut till Jakob Roa. Platt i gå inlägg. Hesfinnaren men det är bara Benjamin. Och som bollen har över ute. Ja, det var nice. Det är till HP, inkast till HP. Jakob Roa Davsen. Stått till Roke, ut till Levi. Tront. Helt att till Barstal. Drever ut mot venstre. Till Dan Paula. Så bollen slår på. Släpper han Lindhäck? Nej, han vinner sig hotnarspark halvtid. Det gör han. Arimor Jonsson. Vinner sig ett hotnarspark. Det var där inte så redan nok vi uppe i 6 skulle någon. Det skulle nice när vi låg. Först ska ta det här. Först ska ta det här. Att det är så tjusigt helt ja, sån här. Men nog folk är fram i på 6 vid Brostajon. Här kom. Låt hitta på Malmö. Här får han att Toronto smäcker till bant och kroppen på 6 där. Är det att få där sparka bollen av Vandalai ut av till Hotnarspark. Hotnarspark till HP här i Hackers och Hesvernar. Det är Martin Bergwald som ska täcka sig av tog. Tar vi in att skruva. Vinstar på en skytte. Tar vi lite väl att stånk med här Torvald Holm som kom ut och har kontroll av stående. Att han sätter kött igång. Bläkar lagt fram Atlant till Gytla sammansen. Han finns färdig inom med för så han och Kottl. Och Habjörn lite av bollen in och i fältet men här att Torvald och lagt att han för Habjörn som var fram vid. Eller som inte var det kom låter att komma efter.
Ja, 22 minutter varner og enda stod 0-0. Chester Boasson Dam. Ottmar Ferrö. Andreas Eriksen. Og Benjamin Petersen. Som det man missar ner. Benjamin tog ikke etter noen. Og Bjørn Terje nøkte vi at byrja så trøst av Mion Vøtle. Så får jeg lagt han til Eli setter fyrra, ut til Benjamin. Og så innom til jeg slipper til han har første ballen her Gytle Samuelsen. Han ble trøster av Dana Paula Leivik halvdige, som takte ikke fram her og fikk sparkan av Vandalai. På 6 vi hever til mest av trøste. Her var en bolton nok mest til seg første 23,5 minutter her. Men Maler ikke kom igjen. Nå hadde så innkast i Benjamin Petersen laget langt til fyrre, men her hopper jeg først da. Her at Leo får der sparkan fram til Pinkel. Og han heller han forbi Christian Eriksen, men han stinner og for vars fyrre og sparkan av Vandalai. Stått til Råk. Johan Trost. Trontor. Og när sändigar. Steg ned da. På 6-3 Roald Jakobsen prickar nom til Patrick som røyer. Ut på skam. Oi. En gløyande tackling, gløyande blockering fra Johan Trost. Att vara Patrick som var klarer og sendingen nom av Roald det var øyla go. Perfekt timea og tempo, allt var i ordan og ta manglar bara att han skulle knalla den kassan, men här var tjukt för det. Malvaren var eisne kommet ut väl för det och fick blockera visst nu inte det var för en fantastiska glöjande tackling från Johan Trost Davidsen. Hotna spark till 6-3 ut i högre suje. Oj, lätt tätt. Tror nästan han får ut närmast stånk. Men han blev ju snitt av vågar att stånk här Patrick var och han var pur örer om att han inte fick och de hade nästan han ville ha brottsspark på stående. Blev pressad av röd till sin avslutning. Hotna spark hinner så inne ut från Christian efter målsett Mikael, men där hoppar jag då och tar för fältet Eriksen och Elia Oneu sending, men tar helt jag få bollen natter. Benjamin. Nej, här kommer hoppar han åter i mitten. Her brenner av, håper man gjør også annet for at forra for hvis vi på 6 blir vi på hentamanda, så enda det vi at det er lett 28. Det ligger i luften som man platt jeg sier. Roalder, langsendrik ut høyre syd til Gytla, for Fetter Hæsson. Nei, det gjør vi ikke. Innkast til HP. Det var tidlig langt fram etter. Pinkel prikker gå gjerne. 6-8 i midtland. Eli Falkvart til Patrick. Hever folk rennende framfor seg. Vinner seg et innkast, og atter en mulighet til Benjamin Pedersen at tveita langt innfor det, og han hikker beina vid ved Ottmar færre inn i feltet, det er nå alltid belega langt. Og han får beina vid fram til nærmest stånk. Så Benjamin klarer. Hamrar han i fyrre. Ottmar leib upp etter första bollen, men hoppar gärna och kommer första bollen och får han ut och andra får sparka långt väck så får han ut om till Hotnas mark. 26 minuter för nu för Hållaje och ännu står han 0-0. Tvåra batchi prutreisne vi är hoppet trotje. Och på Askar i gå vägen och gonda där lite.
Hotna Patchen väl för det, men Malvern för handen har för ordentliga boxan veck, men väger lägger upp på någon och knallan långt fram efter vatten ut av vatten läsne till inkast till 6-3. Och som att läsa ta det. Jo, det är Jester. Fram till Benjamin, till Just. Eli. Och det tror det. Så det om spårning om Christian Morrison för lagt han för det. Ja, för så spelar han fram så att för tar han in. Och så man för nej, att man har gjort på värna ut. Stoan annars ställen som vi vet om 8-0 till NSOI och i Klaksvik. Och mer vet det inte annan mål kom in till OI är. Och här är Eisne Maldest. Just till Christian. Här Martin Bergvold i hölden av sig. 4-12 spelt från sig. Skilja gott att det låter mer. Över till Andreas. Röna chippan i vägarna. Men bara har varit här. Vi ska komma på Richon. Men på 6 och Bolton. Kittel Samuelsen. 4 mot backlinjen. Nej, här är gott tackla av Trond Jensen. Fram till Martin. Så den prickar vi är bena vägen. Eller vi höll någon här. Men hopp här. Nej, tar med sann. Och så vinner den bollen åter. Nej, jag syns inte helt det. Martin när han tror lägga Anche frispark på 60 första dörr. Christian Morrison smäcker den flatt men att Tiger. Tiger det var. Det var nästan. Jag wrote åt uppspel för HP till nästan inte existerande. Det är Marie som är gå gamla enska stolen och hamra fram och hoppa på det bästa. Men det är för inte några klassiskt hopp det. Det hade ju inte varit hållsökt för att säga. Nu släpper han ut för en kanske till inlägg. Vi står George Hotel, Armor Jonsson. Släpper inte ordentligt till inlägget. Här gick av möjliga alltid. George är inte... Tog sig inte... Jag får några tog på att lägga han till rätt och så knalla till. Här gick av möjliga här och... Men problemet är nu att här kom inte helt så nog in i fältet. Hoppjärnor. Här är det mer Warner. Och jag har faktiskt i sig att det är en annan hoppläggare som är utanför det och det är vapengrund Simon Samuelsen. Han var eisne nok så kjønnlig i sista deste. Jeg tykker vi ikke finner karantene eller noe, så ofte man og jeg lett ikke si at tvettskittelig straffe. Det har man nok vært akkurat greie, Gidje. Han har vært uheldig i skaven. Otmar över till Eli till Roald. Just rönner pringa fram till Benjamin, men hoppar han kommer mittlån. Otmar till Andreas. Chipper han fram efter höger tröje till Bjartna. Bjartna rör sig inlägget. Att han fyra läggarna. Men där vinner han och tar för fält här Roaldor för att få bo i Tront. Bilder han så gärna över till Benjamin så är det ju igen med upp med mittskon. Snärande skott här från vänster sida. Välkommen in av Wanchenon. Men hatta ska sitta väl bättre i läge och mer skrua för att få han gör ni här. Det är ganska lika i storm här i Gondadelle. Det ska inte ske. Bartal var de en hemmalös sändning fram till Pinkel. För lagt han av till Armor Jonsson. Tripplar på i tvärmas här. Släpps ut till skott. Och han för näga utanför. Här fick Pinkel vars för vägläggaren att han för sig helt genom på plats. Och lagt han av. Gott spel av honom. Och går runt från Armor Jonsson. Men det är öliga lite man säger av Allops. Det är öliga lite Allops bojen så hobby är spänt ur det. Det är på 60 som i den grad just sitter ju av Nokvon.
Och så en långsändig från Ottmar fram till Benjamin. Benjamin för Västernala skårar! Benjamin Heinesen efter en sugerbolt från Ottmar. Ferrö Atrom Hoppebergna, han var skjutare, han var starkare och flukta i bollen fram vid Tighter Jess som hetsfärnar inte något att komma upp emot det. 32 en halv minutter färnar och så har vi 60 Laksje och 8. En sugerbolt från Ottmar. Akkurat no hardt til å slippe Atrom vägarna och inte no hardt för att färra ut av vattnen. Och så gör det rennig arbeid fra Benjamin rest. Og knalla han fram vid Tighter Jesson som ikke har stora möjligheter Bjarka Hansson. Dunderskotten. Det ble nevnt. For jeg lødde så gjerne at jeg måtte hente at 60 for å skåre hvis dette ble vi, og det ble vi, og nå skårer jeg der. Og Benjamin Heinesen, vi så inn første mål i år. Det han Ivar Vest, og jeg legger glad for det. Så sätter hopp i gång att nu mundar alltså upp bättre och men tar mycket fortsätta vi att göra sån fel där göra. Det 68 ut till Malsjötan. Han har Jakob Rowe mot sig för lagt han ut till Christian resten av matchen. Släpper han till en läck. Han får helt ut hatt något vagge. Och så fram och Kottl. Levi chippar han fram till Martin. Pinkel Kottl. Tappar man nej, inte frutbark. Han sänder fram till Patrick. Han sa inte bollen där. Och så heter han nästan. Vi är akkurat innanför det sändning som kom. Nask sändning från Eli Falkvard Nilsson. Köpte han upp om här. Oj, så högt. Kanske vi inte vara så höver så har Patrick större möjligheter för att sucha. Bartal vart om. Sändning kommer man mine. Här får jag på 60 fram till så färd han kort men det har bollen en spelar kvar vi är rätt på bäckarna och får så hotna spark. Ja, här är feriefälten och typ 60 för framåt. Det är alltså inte mer än man kan säga om hopplige. Där här var nästan alla bunchen ute och hit upp nu isne. Så här färd några väl skiftingar kanske om inte i hålla inte så kanske bänt att han du hemma ända och helt drastiskt hvis inte ända vi minst en mål är 30 tar kör då vi ser man dor som jag kan för nu har något sparke få han ut efter är det att leva in mot mål som blir han Fritz på mål den nej det var det inte nu vill så dömt linjevägen också är vår vinka för Fritz personal som tack för fotna inte så. Det är helt jäsnet det var. Det var ju så nere att någon tar han skulle boxa bollen veckor. Det heter Jesson 35 minuter för nu touch till halvleks eller här alla plus att läsa. Och stod han 1-0 till B36. Och det kom ta ju grej spelt om läge en halvan timme. Så da håper som eier inkast. Det ballet. Så det frispark. Nei, inkast at et lobby. Lange bort fram etter til Pinkel. Så det skreft inkast. Etla. Nei, tverrboltar er vi inne i vøtlen nå. Skal tenke som mater. Roger Fløton. Martin Bergvold. Barstal Vartum. Johan Trostavsen. Så Jakob Rowe så purasta eviga frier ute i Hökersrige. En lång sändning kommer här. Och han har just att utfordra i till Tront att till Rogue. Johan Trost. Jo, flott där. Mara folk framåt men sändningarna är det inte här det skulle vara. Oj. Hade bara frispark till på 60. Lag på Peter Ritchen och Bjarnar Pedersen. Men det var inte frispark, det var målspark. Ja, då är det Paul Lervik som
Forslut sinna renning, han är onka chans att få färre bollen men rann in av Richon och Bjartna. Det sätter igång ut till Ottmar här ute i vänstersöja. Lite fram till Benjamin. Att till Just men har ringt att hem han bollen ner. Barstal vart om. Så det förra i Grundjon. Ut till Dana Paula. Lite framåt till Pinkel. Det var truppläge för fatt in där. 16 Onom. Eriksen lite framåt till Barstal vi hade någon för men 16 är Naskare. Roald Jakobsen. Men så är Jon Trast Davidsen för det. Taiter fram till Tront. Oj. För spark. Bjarne Pedersen kom flyktvandig upp av Richarna Pinkel. Pinkel teknisk over flyktvandig ut til Japan Roa. Han har fått visst i Laple vi här men vill jag för in i banan. Så han vill han tackla över Falkor Nilsen. 6 mot all upp. Patrick Andersson som drar fram med för en sändning nu. Temjan Brinkley för fram vi kanske Jan Trost. Nej, därför ut i vänstra Jörn Bayer. Han har ungefär mot backlinjen så nej. Jag tar här bollen. Benjamin kommer upp på någon. Släpper till backlinjen. Utom. Så släpper den skott. Oj. Tar svimmer ju i mållägen men en bara 1-0. Det kan man säga bara 1-0 till det här har simpelthen haft så nog var chansen nu. Och en så inte ordentligt. Svär kommer från HP så ja, men det kommer nog. Det är ju självt ju. Men till spåren om det är nog. Det ska nog till för jag väntar i så här gång ner stora månader. 30 minuter farner och så han är stadigväk 1-0 till B630. Dubbel chanser här till B630 in nästan i 5 minuter någon. Här där blockera åter ut till en lägare som så gärna skjuter bort så när det. Oha. Där bränner det. Ottmar ut till Andreas. Backarna är farner. Ja, tar tillöga vet samtidigt och side position. Bjarne Pedersen och Jester Boa som dam. Långa boll fram till Pinkel. Armor Jonsson ränner upp på någon men här är Bjarne Pedersen kommer att jobba. Armor en full tackling, ett tackling, frysback Madavera. Här får nog vara sån frustrations stövon, frustrationsfrysback som vi har gjort och tema alltså Jeva kort för det sättet. Det är ända vi helt galet så blir det på 6 eller 30 äsne och så är allt. Och en periodlinje. Det att mycket så ja. Det är onödigt. Bjarne spelt gott. Väldigt gott fram till Eli. Och det trycker vi ska där 60 lagarna. Släppa och klara runta ta närmast motläggaren. Och spela 20 kilo gott av igen. Det är ju så att jag hoppas gärna kunna ta det tekniskt väl för det men det ser ut till att det räcker inte så långt också där man. Så har jag att Bajan och Joret har gjort ut. Det har lagt 8 mot Skala. Det är inte nog mal Skala letter mot sig. Nu är så mål att hoppa. Pinkel kan ska så långt John renna man släpper så bo. Ta första trutcher för lackan ut Lara Jonsson. Kan jag så han är nästan 28. Släpper sig backlinna och så har vi den ser hotmat barsk. Ja. Det som har varit farligt det är det som Pinkel och Klara och i samstarv själva samstarv vi Armor Jonsson. Nu har där så ett live film så ett hotna spark. Det är Roger och Ludvig Jespersen ska ta det. Och här nog folk för fram vi. Där stanta. Så är mål!
Så hever Hoppe skåra och kvar gjort det har vi inte anskiver. Här var tjukt för det bant framför målvägen. Han slapp inte ut efter honom. Och vägläggaren stod öjliga. Ja, jag vet inte. Här var inte något för som kommer mot det som mannen som skårar igen. Vet att Barstad kanske. Han är stor och rinkar halta så det är inte helt ohuxande. Men i alla fall de tar så allt känns hemma till stod han är 1-1 här i Gondadale och till må aldrig komma att han har 1-4 minuter. 1-2-4 minuter och nu plötsligt är Janmager att i Gondadale och det var inte det som la i korten någon för lilla röd så igen. Men kampen långt nu får så jag får se Koselina gripa hesa stövnan, så nu inte stövna. Där Paul för Hoppe vi trustar. Jag gittlar sammansen. Drar fram efter. Här är Roald för jobb 60. Så Trond Jensen för en kort. Han är öligt där. Tack för ledde spela köra. Christian, vi tack. Oj. Så lägger det bättre kroppen av Christian. Nej, nu med det stöcker till jag. Detta ändar vi omkring halvtjejl om vi ser. Där blev vi att släppa spela så här låt. Jag vet inte vad det hänt ta i Trontor. Från Kotler, men han är röjligt. Barstal Vardum fick jauna för Hoppe efter hotnaspark och ta fan bant av panna och Barstal som knallar i bollen och i målet till 1-1. Så stäcker de via våra färdiga här. Sektorn rönnar sen där lagar sen fram efter, men det är som om att linjen är klar till att färd till hållag nu. Vi har spelat i 4 och en halv minut av 4 hållag. Och så andra 1-1. Så 6 läge 28 att han har 31 minuter. Vi målar från Benjamin Heinsen. Och så vet jag. Jag halte det var Barsal Vartum som jauna i hötten. Efter hotnaspark från Roche av Flöton Jespersen. Så hopper renner av fotboll framåt men vägen jobb 60 vi väger väl för det. Här är vuxla för offside. Hopper renner av flott. Nog mer folk framåt nu. Tar tevja att vi kunde få och kort. Men nu så lite till ett och likes. Men det var spännande vi startar lite lukka nog folk och lukka långt fram från början av Örnhållage så får vi mer öppna kamp och utan ni var fler målmöjligheter. Inte stod jag har manglat här i Örnhållage. Det är ju en rikva men kanske det är bättre fördelt. Ta hej på sektor så att säga alla. Ödel för noktar just. Så bruksläge dag för Fatma. Det var första sista som går finns ju av Örnhållage. Stoan är alltså 1-1 och målen kommer att han har 31 minuter från Benjamin Heinesen och att han har 42 minuter vi målar från Barstal Vardum för Hoppe. Hatta var allt för först i förra och går hörs att de har lite löte. Ta i annan för
Ja, så för att vara klart till Anna Hållaik i Gundadelle och Arnok för gång så nämnde jag lycka utslutning i era stänne. Och i Fokla för Flöte Jerry här spelar OIF från Norge Väster, här står han 0-0. Och i Djupmar i Klaksvik här är NSO Avichan och tar för 1-0 mot KI. Vi stora här för Sorjali 1-0 mot Skala. Och i Bestreimor vi markar gör tar för 1-0 mot Witchinge. Och här är sett igång till åter här i Gundadelle. Stod han 1-1. Och det är 6 som är färdig all upp. Patrik till Roald. Till Andreas Eriksen. Bjarne Petersen. Så var det till Roald åter. Hoppjärner. Långt fram och pressa beina ved fra Ørnholage. Tar starta som tar enda i Fyrolleik. Pinkel nok mer akkurat om nå. Og så vinner det bolten Eisne, Levi. Ja, Pinkel har gjort frispark her. Han rann og fyrir gult kort. En ettertakling som går så nok er i Fyrolleik og sakna I at akkurat kort ble dømt. Eller givet til at det var også nok at og menn ble svært beina veien. Det är stökat I Arnda blev förstått låt. Hur är det som ligger där? Det är Ottmar. Ja, till Ottmar. Han fick ligga in på Galora. Han lilla hälsan från Sebastian Pinkel. Gamla livfällaren I Bayer. Pinkel var ju på 6 vi I fjör. Nu är han så färd I vrång Gasagaran. Ottmar att till Tor Thomsen. Roker och flöton fram och pressa. Jettler renner få han fram denna Paula här. Eli Jotbjörnon. Det halter på han. Under står han trustig. Har Björn mer aggressiv nu så ger från början nu. Bjarne Petersen fram till Christian Morrison. Hur folk vet sig ut borden och Jettel framåt sen släpper till inlägg Eisne helt mot Attarstrong men han är för Atalia och utöver till Eisne. Malen till kommer att när 31 minuter tar skor på 6:30. Det var Benjamin Heinesen efter en rättliga goda sändning från Ottmar Ferre och att när 24 minuter på ett Aron Hållajon ta jauna I det var inte Bartla Vartum så att det var Johan Trostavsen som jauna I vi hade någon efter gott hotnarsparks inlägg från Roche av Flöton Jespersen. Nu är det så Tite Jesson som tar frispark för HP. Långa boll fram efter I högra sida. Ottmar. Vet någon. Frank Roald med här Trostav sen för det. Får spela han ut till Pinkel ut som kommer nog snart efter. Är ute I högra sida driver in I fältet. Släpper först och skjuter I målet! Sebastian Pinkel! Ensam alla för andra gången alla hoppar på sektorvägarna och skjuter ett öliga maskskott och fankar Tor Thomsen av skajm fote. Vantar kanske kom till närmast hot men han sa en öppning I handare hotne och knallar till flatt I svinet till 2-1 till HP. Det är vänt I hål när man säger. Nu är det tar miskar I klätte svart och reje som har lagt sig 8. Och det här var nu spelat I trutjar nästan 4 minuter av Ørnholage. Nu har vi ju lagt sig 8. Det var gulliga. Nu ser jag igång. Så Distramine, Eli Falkar Nilsen och Tronte Jensen. Eli vinner duellerna. För spelat han från sig till Christian Morrison. Ut till Benjamin. Att till Eli. Men så vinner hoppjärnan. Levi Hansen. Slapp fram till Aramor Jonsson. Drev för bort tvärläggar här. Släpper för bort han. Släpper ut mot backlinjen. Men Ottmar Ferry är där med en tackling. Han är I höll någon vinner han. Men så är det Aris vinner han. Fer och Katl. Men på 6 släpper vi här vinner. Littan fram efter Atlan mot Patrik. Bartla Vartum kommer mittlån. Ut till
Jag går roa. Måtte verkligen till Levi halvtid och han får en lite hälsan från Ottmarie. Tacklar Jongnon och kanske en armor att sen över här. Levi för en koll. Men jag hade inte det blev en frispark. Jag hade det inkast till HP. En go runt från Ari Mor Jonsson att släppa sig Jongnon här. HP fick vänt. Atlan hat det heter sista minuten här i förra halvlek och första minuten här i öron. Så den där släpper sig inlägg. Det är stort sista. Och det är HP som vinner sig inkastet. Byter sig fast han här framme. Jag kan roa stått till Rogue. Och han släpper sitt inlägg efter ett inkast till HP. Eller fastbart ut i fältet någon. Ut av HP som byter mer fast. Trontor ut till Barstal rönnar lite den vägen. Och här är Armor Jonsson! Han släpper kört att skott till Fettland till. Nej, här var Ottmar i mittland. Och vad är bränner då? Det är HP som har sett sig tungt av desto nu. Jag kan roa in till Levi som tämmer han här. Så räddar skjuta, Pinkel, slappar kört till skottet. Vi är nästan tackla över det som egna läggare. Tor Thomsen sätter skott igångt. Lagar boll fram till Gytla Samuelsson men Barstal var domare Hextor vinner han ut av battlen. Nu har du så att Wutchingard här hava Jauna i Margayer till 1-1. Patrik Johansen för 6-3 här ute i Högersöje. För lagt han av till Bjartna Petersen till Roald. Hur folk vinner för skärmen. Barstal är Vetjon. Barstal var Vetjon. Aron Patrik släpps till landabollen här. Jester Boasson dam att lägga fram till Christian men Pinkel han fångar ju Ottmar Skaivan här. För fätbollen nice i Aron Christian Eriksen. Nej, hinner säga efter Christian. Det är alltså Andreas Eriksen. Och han ger sig frispark och mot Christian Pinkel. Frispark till Pinkel. Han fångar i fistbollen från Ottmar och vann så Anna Bolton. Och vann sig ett frispark och det är kvärt en tjej 8 meter utanför bröstfärgar matchen mittfyrre. Här är flera skyttar. Roger har flöt in Jespersen rein. För annars är det Tronte Jensen och Martin Bergvold. Jag vet inte för det är som skyttar men Martin är ju då väl vi frisparken inte vi är i kappingen. Roger kan sakta skjuta gott frispark häsne. Muren tjucker för det. Där är Roger som skjuter men han släpper fram på i muren här. Vart nu stått fram till Gytla Samuelsson och han ränner alltså inte jag någon tvär hoppjärre. Och de släpper åter till Tight Jesson. Nu kommer det bit i hela kampen man säger. Linjen är färra B2 efter sekundon. Men till hoppet som vi har månen till vidare med på 16 är färdigt. Spelar nu bollen fram till Gytla Samuelsson. Rönnar späckande för det. Är helt att få bollen åter att han har blockerat över. Och i är det så där Paul Lervik som sitter på fötterna och ut av battlen. 60 huvudbollen. Smäcker han så igen för det, men Barstal för här vid knäan. Och 60 vinner inkast. Och nu har du så att Soringanor här var lagt 8-2-0. Det är mycket gott att höra. Och så ena för halta vid timon. är mot Skålla. Det är nog så överraskande faktiskt att det går inte så gott tjata man nu. Det var ganska vanta att här förra vara och tänker ända någon att början eller för en rättlägga om kvart så resten av kappen går och för att utarsa sig till. Vet man så om det allt så. Nu blir en utskiftning fram till Gundadale till Gytla Samuelsson som har finnit några knopps nu. Han vill sparka en löte och in i hans höra kommer Magnus Holm Jakobsen som är så förnäst det som i italienska Serie A och röntar vant i Filan Atalanta.
Men det är sport så inte något sånt mål på 4-2. Men tar man kommer till Sornstö så mun jag även vara mer rättliga gå och ta vet jag så vill jag säga man kan finna i som ungdomslägare i Eisne att han är otroliga god och bollförståelse är lagt över hans aldersmark. En framtida absolut. Och det är snack för att han börjar ju ta väl vi hoppas att han börjar ju men han har så valt att färra över marsche och är nu pastor av bästa hopp någon time. Han är kvärt, han kan inte vara något mer än 16 år gammal. Och en myvallare, en haltande myvallare men han kan spela några stjärnor. Nästan alla stjärnor och av myvallen nu. Skilla går onkel Mauer. Hopp ju vant sig ett frispark. Peter Justsson. Han lite lagt fram. Bjarne Petersen högst här. Amine vinner Martin Bergholdan. Roker ut till där faller inlägg till Pengar så skjuter han den närmast och går wow. Brasta stången där. Kom plötsligt till en mållägga och är öjla kvickor och gör det akkurat som han skulle göra. Här kommer vi in i fältet någon ordentliga som han kunde allvarligt till och tog måste han plaffa till och det var omräppigt att han fick bollen i mål här. Och så är det Armar Jansson, han vinner bollen Torr släpper på igen men nej, Torbjörgan. Och det var välkommen ut där. Kom han i skjuter för henne och så slapp Armar Jansson till skott och så är det till att se kvar i så är hänt en stor mål att det kunde ända i mål. Ja. Här är ett hemskift Hoppeli som och tar inte i ändan av förra hållet. Ja, nu har jag akkurat brukt flera minuter på Rosa stocka några lägaren och så smäcker han dem att kunna göra fel. En fighter rink utav att något inkast till HP. På Lyric. Lite framåt Atlant Armar Jansson men här är Andreas Eriksson för det. Roger Fletton tar emot det. Langa boll till Levi Hansen. Är bra i matchen vad gör han? Smäcka till men han vill blockera över för att Levi. Skallar in i fält i attor men här är Benjamin Hansen kommer att vi att hjälpa och gippar han hemma framåt. Han får inte ut av spelet. Jan Trost att det till tight. Till Barstal. Till Martin Bergvold. Lite om här men här är det inte kommer på plats av Björner. Andreas fram till Eli. Atlas fram vid Tronta Jensen men det släpper han inte. Tronta lägger han i vår högre till Levi sitter förra. Här var jobbar och tar för sig. Pringar fram till honom som att för honom så stäck och så tar han Tronta Jensen för det och knallar han för det. Atlant Armar Jansson men här är Bjarne Petersen för vi hött någon och utav till någon. 8-0 tror jag han håller något Warner. 2-1 till HP. Som tycker åt han i var höjra så Bejsest och höjrost Askar Fjälton. Här är det och det är ganska sörjligt att här Svarty och Reje som är i Malskare nu. Jag har åren inte. Nej, Roger Fjälton var inte i inlägget men han kommer Eli ut till Hotnarspark till HP ut i vänstra sida. Så lite sånt. Jag måste ärtaste tanko. Här var flera som såg han där bollen i net någon men han får att han för räckvärt och upp på motor. Net någon att han för mål. Sex det spelar sen med den här att nu vägen.
Ottmar över till Andreas. Hoppjärn är nog mer akkurat nu och nog långt framme för uppspelen och jump 6-3. Och så är Seine tacklingarna till blåa vi och hisvinnar med Arthur Pinkel som rann i Richard på 6-lägare och ta finna på 6 vi har fått ju slett ju och till Eli halvtid som ligger och finns ju ett ordentligt skump från Pinkel som så för Ivor att säga orsaka. Han skulle kanske helt ske veck här för inte att Alois spurtur ur. Nej, tar sig så här. Linjevägen kom in av ett nice för jag. Halta skilla. Klara gå konkurrera lacka vi flatchen om just nu. Det blir för Heiter. Uppkast. Levi att till Tor på 16 mål. Magnus. Lottmar. Att till Magnus. Och man så där. Roker av flöten är Ölle aggressiv här från benen av Örnhalaje. Magnus tar nu en gång på 6-lägaren. Driver ut mot vänster. Så att tar sig fram efter här i vänster sida med bollen för ut av vattnet. Inkast till HP. Ein och truss en halv minut för nu. 2-1 till HP. Målen kom att man 1-3 tar ju på 6 skårar det Benjamin Heinsen. Johan Trost Davidsen Jaunaje vi heter att han har 2-4 minuter och 30 minuter in i andra halvlek vet jag så Bastian Pinkel en fralagun Amos Average som eller läge HP 8 2-1. Tronto Jensen lite grann upp mot höger sida. Här ett Levi halvtid som tämmer han här och vinner sig halva spark på stövne och då truste från 5-6-lägaren. Hoppas lägaren där hit upp. Här är visst nog 30-lägare som hit upp och en chapter 6 till Japan Schiel. Nolse. Men till hoppas som har haft en spark. Tar lite av väl för det. Mitt för ha. Malvern som ut i mitten och trunkar ner part av vart de är här. Det var akkurat som att han fick han väck här och så där filen från HP. Lätt jag långa boll fram till Patrick men Malvern kom lagt ut mål och kipparen av Andalai. Så på 6 det hotlar sätta söndra fyra. Martin Berg valde för det. Inkast på 6. Det var bläcka lagt in för det. Martin Berg går vi hött någon och tar för det. Bra skott från Magnus Holm Jakobsen, men han släpper klarar sig att hålla skotten om nere så han blir via sväva upp efter och väl upp om. Till målspark till HP. Tight Jesson. Nästa vi är Ottmar Ferro för på 6-3. Tront igen Salamine hötte för bollen nu. Chester renner prigan fram ett så in här ut i vänster men han får ut av ett land. Jag går Rowe. På 16-4 Magnus fram till Patrick. Patrick tacklar. Wow. Grå tackling med spelkar vi har Björn Havan. En långa boll ut till Armor Jonsson nog så ensam till här ute i borgen. Driver in i banan. Skjuter! Och med här Ottmar vi hött någon för och bollen lever in där. Får bollen av Vandalen. Nej. Roger! Och han knallar till men han får näka. Och Piver är färskilt igen nere.
Det är kjempestora moner av aggressiviteten fra særlig hoppelinnen herfra, ja, Atlan annan høyk, og faktisk ta sista parten av fyrrehålla i Geisne. Så jeg spør noe om det ikke bare blir i SOS. Men det gjør det ikke. Men hvis jeg tar for uskyldig hjem, så kunne det lette lykke ut her. Det er ikke i at Sigfrid Clemensen også er. Der har noen om at 36, men det er ikke ordentlig ferdig alltid. Det er ikke noe tegn på at Atlas er gjeve opp. Det har valgt en, men som der snakker vi så noen feilarvering som handler fra Andreas Eriksen. Om att kosta nog. I stedet så vinner det bollen attor. Har Bjørn kvar ikke gangen da sitt mål opp. Sitter seg ferra. Her var bollen en. Eli. Oi, en full tackling fra Levi Hansen mot Eli Falkvard Nilsen. Korst beina veien. En sign ein. Eli rundt jeg sender bollen ut her i høyre bord, men vi er feia og nyer. Og til bedre ikke skreie kom bort for frispark og Mia hopp i holdene, Sinter ut mot venstre. Og hver skal ta seg at jeg halte det var nei, det var Rovaldur som ligger utenfor jo. Skifter kinnar eller hva det som han gjør. Nå ikke skokk var med Louis. Han har kommet inn til at Ashota. Han litter han. Nok som midtfyrre. Hopp i høyre her. Pinkel, utanför fältet är Magnus, lite inn i fältet attor. Bjarne Petersen var upp, vinner han nästan in i målvärden, men Taito är där, Taito Jessom. Han har ju kontroll av stående. Skulle geva bollen en öliga kraft här på en tid. Han stäcker ju upp fullständigt i luften och till trobolt att skalla sådana bollar in. Kört om man ständigt rymliga tätt på mål. Så ska man geva bollen en sån öliga fyr och tar man inte 100% i balans så det också trobult. Har vi vunnit sig ett inkast av Ragnar Brostad ute i vänster sida. Så har det gått att KI har jauna vid Djupmøyre till 1-1 mellan KI och NSOI. NSOI lött 28. Tulja i døstnån. Nu har KI, alltså jauna. Nu så tycker jag att Tronto Jensen har lagt sig efter. Tronto Jensen och han ska kanske skifta. Här ska jag för en hopp jag skiftas in nu. Om jag inte är Tronto det vet jag inte. Där stannar kanske och Ivar han låter om nu skiften som ska göras till att lägger står klar till att skiftas ut och ta i Tronto lägger sig ner. Så vet jag inte. Och för att han var vera att Adrian Justinsen Moses då inte jag säga så inte nummer just när lägger. Och Witchinger har lagt sig 8 nu och vi markar gör mot EP Strömme. Var vi 18 för 1-0 och har så skorat 2 mål. Akkurat som hopp i hur just här där var vi 18 för och har så igen lagt sig 8 2-1. Och Soringarna här är Terra 8 vi stora 2-0 och mot Skala och som och grava hårt så är inte mål än kommit i fotbollsfyra. Det har man nog vara 0-0 än. Jag så ser hårt om det gamla. Patrick ute mot Benjamin. Patrick han kan sända in i fältet. Bjarne Pedersen röndrar skallan mot målen här, men här hopp i hötta. Hatna spark till 36. Det ska Christian Restorff Morsen ta sig av. Och nog på 60 där är fan fram. Tor Thomsen, jag vet inte om det var ju handboll som är handboll det här. Skifta. Kan skifta där. Tor Thomsen för ut mot utskiftar rum men tar skifta. Jag kan skjäl alltså in och tar vidare fyrre. Just boa som dam. Jag kan skjäl alltså alla bara löper fram i fältet beina vägen. Så lägger vi sönder målvarianten. Så kommer han har varit inlägget. Här blir stort
ut och tar vi frispark Aron och åter en hoppjär som ligger. Och guldkort. Guldkort till Benjamin Heinsen allt ja. Hur det som ligger här. Johan Trost, Lisje Baron till hoppe. Han fick en skumper. Vad som har skumpa hem av stunderna. Helt som lackad, men han kom för sig och spelar till bättre. Halvfjärs. Fanner Ivron, halvfjärs minuter. Minjen 20 minuter av Vambjar lagt till etter. Hoppe och 8-2-1. Långsändning framåt. Vi har alltid nya Pinkel. Prickar sig framåt till bollen där. Men här Eriksen han förstår botten där. Christian liksom smarte och vändingen. Vinner sig ett inkast. Andreas till Ottmar. Till Benjamin som för en attra backplats i Jeste. Patrick jagar en boll där. Nu har Vuchenko ordentligt finns vinter säkert tar för han ut 3-1 vid Margair. Oj. En full eftertackling från Roald Jakobsen, guldkort, Johan det måste vara en full tackling mot Halti hade Jokvan Rowe Davisen högre backar till HP ska akkurat sparka veck och så vill han stämpla och så eftertryckliga ner ett bein någon. Gott kort. Senaste ferien att så linje har mötts. Här det väl besöktet som hur vi ivlotan och ofta helt ofta tror jag kappingar efter till 25 oktober i 2014 att HP vann senast och mot besöktet vi. Ta vann där 2-1 och hinner båda kamperna till året ända 2-2 och 1-1. Och i 2015 tar vann på 60 3-1 den första distan. Så igen ända till 1-1 och den sista distan till året vann på 60 vid Eisne 2-1. Och i fjör tar vann på 60 3-2 så igen ända till 17-0-0 och den sista till året var ända i 2-2. Och HP Arne Hendadeston och fjärde plats vid 5 stycken och på 60 vi har Kenta vid 3 stycken. Oj till att jag läser upp här. Så var en maskrant från Habelägaren där får bant upp om ett gott skott från skottrunt från HP. Bant om av fyra. Där här var en monon av 60 som tog Reiner att Jag byter fra sig center så det hoppjärnar som stadigvæk har monon vi står om gång och Malmö-lagen. Ikke så tuttur akkurat nu i løtene, men der har vi monon. Benjamin, langa boll framåt. Ner duell mellan Patrick och Trost Davisen. Patrick lägger han ut till Christian. Christian har fått i Born och Bjarne Pedersen. Vad gör han? Stäcker den dra. Att Magnus Holm. Ut till Bjarne. Fram till Christian. Släpper. Han får bollen här så priggar han bollen fram till Pinkel. Ur en duell vid Ottmar, men här var Ottmar fyra bollen. Ottmar var fyra här och så det hoppas så vinner sig ett inkast. Bjarne Pedersen. Där haltar bollen in i havan har Bjarne.
Roker. För han kör fram här. Roald vinner bollen. Christian. Så då hoppas han tagit över Armor Jonsson. Helt jag får en åter Roker. Renner chippen. Mer Leiber Hansen. Temmer bringar det brand skott. Nej, han renner in helt och blev så spuks det här. Han skulle nästan skåda på en väg och nästan men tar var bollen och brinker het till inte nämnt han för så har boll där men en go inspelning från Roker avslutung Jespersen. Tar vann så hotna spark och det är akkurat Roker som ska ta det. Här ute i vänster sida. Och därför jag kommer nu. Vi närmar stånk vill jag skala väck Roker när Roalder vinner han upp 60 för så igen i allop vinner bollen åt över fältet för om mina nu Benjamin Heinsen för får bo Trond Jensen vinner nästa bollen nej hoppar han tvärdar snör Trontor får bo ta ena får bo ta nästa spelar han så igen att han ut i vänster sida men 60 högt mittlon Martin Bergvald långa boll framåt men här är take på 60 Iver Magnus Amikrinsson Benjamin Magnus en lång boll han kommer så långt och Armor Jonsson i mitten där för HP fram till Roke tämmer han väl prickar vi till Pinkel han har fått beser Atlar prickar någon mer men Armor Jonsson släpper inte ordentligt den i jungen vi blockerar Rusen Renning jag syns det är en obstruction men det är inte nog till att få tackfinn till att flytta. Så vi är bollen pulveriserar över nian vi bygta skulle som det har kallat. Så är det ett gult kort som ska göras och det är till Benjamin Heinsen. Jag vet inte ordentligt vad det är för det. Men jag tror också duell som har varit som går ordentligt här för vi. Inkast är ju alla från till 6-3. Jag center framför Migna och HP Sujene. Ute i högre. Christian släpper mot backlinjen. Smäcker en HP men han får inte ut låta han vart över inkast. Inkast till 6-3. Till Bjarne Pedersen som lägger lagt. Han vill sätta att ta det. Tätt vi hotna flatchi ut i högre. Han smäcker han för det har stått för fötterna Otmar. Utfra till Magnus som skjuter han fettler ut till Kvela. Japan Kjell ut om till hotna spark. En go run från Magnus Johan Jakobsen efter att Otmar Ferre vann han närmast bollen efter en håll kicka hotna spark. Jag vet inte om där inne var men en luckna kombination här. Lägger han så gärna återfra och Magnus knallar till. Hotna spark hinner så in har väl inte skrua men tighter är här vi lock för någon boxar han ut till inkast i högre så i åter. Och tar man nog vara Benjamin nej Bjarne som fer ut att ta det här var det snä. Bjarne Pedersen Littran in i fältet. Här är Bjartla Varton och Bante på loft. Och är alla webb att man får pressa han! Saxa sparkar mål! Har vi det mål! Kurada Patrick Johansson halt ju Saxa sparkar han i nätet. Halt det jag vet inte om att vi är helt under mål och har Bjarne vill vara vid till offside men tar protesterar inte helt så nog nu. Så tar vi kanske att gå där. Linjen säger inte domaren säger inte utan att det blir mål till B36. 2-2 nu har spelat i 24 minuter i Gondadale. Tack mig skjuter med 9% av Patrick Johansen. Han renner nästan vid lock från knutton upp över hött. Och ja, mot av fjärde stämmer då lugga markera och nästan. Så jämnt här i Gondadale åter.
Och på 16 är Nasser tar för runt nu vi 3 mot 4 mannen. Så manglar en Elrik ut där Patrick ut till nej. Har Björn kommit långt att fettla att för en ja om man fettlar för fötterna Patrick Attor men så är det Trond Jensen så hoppet kommer i mitten. Så är det Eli fram till Jopachiel. Vi har någon. Eller renner lägger så att de har gärna vinnan Pinkel. Fish och gamla skalla till. Och mer för och stadion. För på 6 det att till målvägen. Till Magnus. Så att till målvägen lite han så en lagt fram. Jopachiel Temmeram till Benjamin. Langa ball fram, Atlant till Rowald. Men Jan Trost i höllen någon vill ha frispark helt att han ska power. Men typ 60 du vinner inkast. Stått fram till Jakob Schill, helter har Björn fra sig, fer till backlinna. Släpper han vidare in här? Nej, tar vi blockera, tar vi skärma ut här. Jag hade att det är Jakob Rowe. Ut till målspark. Så vill tack för här var att Tower sätter igång shotare. Och har spelat i 1 och fors farner i rum 1 och fors minuter. Och 2-2 är stora. Inte ordentligt att Östlit som är helt så inskyllt men till så friare att täppa att jag kvar så han linjen vill för alltid vara inne täppa ändå just. Alla helst vinna så för så gott. Men öliga viktigt inte att täppa första duellerna mot grannen. Så har Wishing kan åter spel vi Maguire 4-1 för dem. Sex att vi gör patrater. Och Björn är stadväck fram och pressar sånt där har gjort att han annan hållik och var det mestliga lagt att det helt i Atlant för hållik. Och nu där mer att vi har bekänta spel någon. En lång boll fram med dem åt Mark Vetjon för lagt att till Tor Thomsen i mål någon kippar han ut både Mine Martin Bergwald vi ska kompara Patricia. Är det så ett frispark han vill och Naskar måste ha Björn. Men det skiljer man inte. Jan Rost till Barstal. Fram till Trond, vänstra. Slatt till Pinkel. Egentligen tacklar gaffan bra. Men Anche, Carviere, 60 Bolton. Han har faktiskt ut i banan var Roalder, lägger han till Christian Reston Morsen. 4 mot Bastian Marsson här ut i högre. Kan göra så. Han fintar ut från att stäcka Roalder innan så han prickar honom men här har Björn Vaxner. Här var så misspalt natter och tar vi mitt för det Magnus ut till Bjartna. Bjartna är möjligt att lägga för det och det gör han men lagt att vi alla. Och så stäcker bollen i luften så ut som om man får lagt ut men jag kanske fick lagt trust av vägen här. Pinkel en masserar framme för framåt till bollen vid fälter. Frisparket inkast, jag vet inte det var så tätt på så idlin här. Och så är KO i Eisne räknar vi här vid Jobmorre. Tar har nu lagt sig 8-2-1 mot Ennesund. Tar var i Eisne att han för det. 1-0 och här var så Barsi in det snatter akkurat som Witchinger Eisne och Jörsta och tar för han nu 4-1 vi markar. Vi såg det vi stora här är så är det 8-2-0 mot Skala så stod vi det. Och ur fotlager flöter fotlager för här har vi gått 8 år som lägga mål så tar han går ut från att här en är mållös och jämnlager här är det Norge Väster som är Avija. Här är Norge Väster Avija ja och så stod vi det här 0-0. Här är frispark till HP ute i
högre suje, 4,5 minutter farner i Gondalale, stod han 1-2-2. Målet kom i 31 minutter, da Benjamin Heinsen leip 68, så javna i Jon Trostavsen i 2-4, og i 8-4 skåret i Sebastian Pinkel til HP 2-1, og 2-2 ble det at han ha 78 minutter. Ta i Patrick Johansen saksa sparkar han i målet til 2-2. Søkte vinner bollen, renner a bit upp, men Hoppjerner vel for her. En øyelig duell med Tamine. Roald renner prikkan veien til Patrick, men Hoppjerner på fedrinnan. Så Hoppe kjapp fremtan utskifting godt an, jeg vil se. Pinkel ferdig ut, og Hans Jakob Anfinnsson kommet inn til akkurat, og han fikk visst nok en snutt i alle. Så han får fram etter syne. Og da kommer han så ikke inn at rett. Hopper vi en innlegge, legger 18 for Arman Jonsson, men han renner bollen opp. Hever folk 18 for seg, Martin Bergvold. Nei, at det Dana Paule, legger han til Martin. Martin renner litt innom veierne til Levi, men her 6 veien. Magnus Holm ut til Johan Kjell, etter til Benjamin, ivet om til Andreas. Langsending frem etter ut mot borgen til Christian. Men her Johan Rowe i høllen noen, skaller han ut av. Ta vinner Inka, spiller shot frem etter Christian i 1-2, vi Roald Arna legger han fullt innom feltet at han renneboll til Johan Kjell, men han ble så langer, og det var så langt så Johan Kjell har rennat bollen opp. Tyler Jusson, keeper han hemma frem etter. Magnus, så smart vi hele nær, mens bollen har bjørnet til det Ugan til Roger Fløtland, en lekker boll innom her, men så gjerne han takla vår, Levi Hansen, Arna slipper til innlegg. Otmar Verjon, har Bjørn tidlig ta shot, smekker han fyrir, og en sektor der, og ut. Det er 4A i Gondadelle. Otmar atter fyrir her. Roald Durmkott, en grå tackling, fruspark må da være, det næsne. For det som i hullen noen her. Gult kort i Juve. Trontor Jensen. Trontor Jensen til Hobby, vi finner gult kort. Levi fram til Roker han finner Arman Jonsson, men her kommer Benjamin Petersen i midten. Nei, Bjarni Petersen. Så da hopper han atter. Roker 74. Det ut mot høyre. Vi ut til Levi. For han atter så inn i feltet. Han nekker Atalia. Men her Dana Paule. Chipper han inn i feltet. Men Otmar i fyrre. Rovaldur akkurat stått fiskfetteren der, men Magnus Holm hjelper honom. Oi, så blir Eli smekka av nyer, frispark. Smekka av nyer, ikke kort. Fram til Patrick. Atter til Andreas Eriksen. Roald bjør seg fram. Han vil ha landkant til Christian. Kjemmer en av hver først ut i bordet, ut til Roald. Roald til firma mot backlinjene. Smekker han langt til fire! Her har han til fire. Men jeg håper gjerne å få han vekk først i adløve. Vinner han atter ut av feltet, Bjartne. Og en håper gjerne ut av vettelen til innkast. Det er shot til Roald som vi hele at finner Christian innanfor her, men bare har vært om Vetjon. Det er Paule.
Gippar han fram etter. Her Bjartne tja 26, vi høtte noen fram til Christian, men Martin Bergvold kommer for Magnus Holm Jakobsen for 26 til Benjamin Heinsen. Litt an feltet, men her Ronsen at han for Veierna tja HP. Så var det etter en utskifting. Det stender her, så ikke for solene. Det Roker av Fløten Jespersen som skal ut. Og inn kommer jeg vet ikke hva Adrian Justinsen så ikke kan man bare gjøre som er rom Arimor Olsen inn for Roke av Fløton Jespersen og har spilt nå i 90 minutter og jeg vet ikke hva de tror at dommeren har lagt at rett det er ikke så markeret men stugan altså 2-2. 60 i Bolton. Bjartne til Andreas. Vi har lagt noe trøst. Lanka boll fram etter, men her Barstad Vartom 4. Innkast til 60. Bjartne til Roald til Christian. Satt den 4 vid høyre beinen nå. Der Rikka ikke kjører vel der. Håper gjerne fram til Aramor Jonsson. Nej, Armor Olsen så han det. 16 ut i högra bord Christian ska det rycka bättre vid inlägg näsförna vänster benet där är där bättre men Bjart har varit om förre och tar förfält i det att Bjartne Pedersen. Flash fram till Roald ut och bor att till Christian. Christian han har här ner vänster benet för att få gott inlägg. Lägger han att till Bjartne i stegen. Bjartne lite så i fältet. Men inte särskilt gott inlägg Martin Bergvold. Och så vinner Magnusson 4-60 utanför fältet men här hoppar han mittlån och Aron 60 får han sätta han upp till gott skott. Gippar han fram efter. På 60 mittlån Ottmar fram till Patrick som får gott frispark. Han har hållit att skulda sig öle men tar be han slabba och får Ottmar fram i alloppet. Och Roald ska ta det här frisparket. Tojon färrum. Oj! Tänkte Jason väl lycka vi att komma allt för långt ut om målen. Så lycka vi hata frisparket silt till lycka i kassan. Och han fick akkurat handen och alltså han får en lilla spann och tar för handarstånk. Hotna spartel på 6-2. Christian Morsen väl utskruva men tighter häsvärnar vi och boxar ut inte så långt ut i fältet någon på 60 här botten Christian Morsen det tränar för det att det har hött för det utanför fältet vinner Andreas Eriksson bollen häver han in tripplar fram vid fältet någon och Röjnar smäckande för det men Hobbjärn får han upp mot mine här som Magnus ser smackar han en Hobbjärn och ut och vätteln till inkast på 6-2. Det kan ikke være nok til etter, jeg vet ikke ordentlig hva dommeren leier at rett. Men det kan alltid ha vært helt vittla. Langt innkast fra på 6-2. Utanfor, nei, her har Bjørn som er fyrre. Arimor Olsen, og her fløyta i dommeren, Dagfinn Fatma, Distron, og i kontadell i Låtsjon, og han enda i 2-2. Så det stadigvæk en øyemarkagångt i mån till sikrar ta hoppe och motor B60 vi här i Gondadelle det inte hänt sedan 25 oktober 2014 ta vunnit där senast av grannen i B60 och ta slutet tabla 2-2 men här det 2-1 och här det ända så 2-2 och målet här kommer att na 31 minuter ta i Benjamin Heinsen lägger på 6-8. 1-1 blev i 24 minuter. Johan Trost Davidsen skorade i 2. Och så var det Sebastian Pinkel som skorade till 2-1 till HP. Och det var att han har 30 minuter in i annan halvlek. Och 2-2 blev det i 24 minuter. Ta i Patrick Johansen 6 sparkar i bollen och i kassan till stående enda det urslutet 2-2. Vi har sån åren för att tacka för åken här i dag och vi är åter
til en annan gående dyst. Takk for jobben, og farvel.